Det är roligare att spela den här samma gubbe. Ja, för det är det, du ska veta att han fladdrar lite så. Nej. När du lägger över bollen, då känner man sig ganska tillfreds med öppna bollen. Ja. Vad du däremot jag känner är jobbigare, det är när du trycker lite grann med den när den kommer. Om du ska öppna lugnt och du trycker på den, ja. Du bara, helt plötsligt då kommer du pressa med. Ja. Lite mer fart, du får mycket mer fart, du kan på andra och det gör det liksom att
Jag är inte alls beredd på att det ska komma med sån fart. Nej. Det här kommer, det är liksom ganska bra fart, skulle jag veta. Ja. Det som tror man det gör, alltså, du ska inte tänka på det, men det som tror det är att du träffar gasen antingen på racket eller så. Du använder handleden. Ja. Det är, för det gör du med mat. Ja. Jag vet, alltså, det finns ju för- och nackdelar, men du träffar väldigt långt ut där. Ja. Och nackdelen är ju att man får lite sämre kontroll. Ja. Än att du har flyttat upp den där någonstans. Men här ute håller du med dig farten. Ja. Du har ju handlit som en golfklubba, liksom. Precis. Du får ju med dig där. Grymt farligt.